bråttom ut till sin belöning, tror jag. Vi har fått poängen för Lovisa och Drimi. De fick ihop 24,17 poäng. Våran nästa startande, det är Ester Sido som startar med sin lapska vallhund Alice. Alice är 6 år gammal. När de inte tävlar och tränar ihop så njuter Alice av livet som familjehund. Hon gillar mest att ta det lugnt och vila sig i form. Alice är väldigt självständig och egen av sig, vilket har varit en stor utmaning för matte, både när de tränar och i vardagen. Hon är väldigt smart och lättlärd, men har mycket egen vilja, så det krävs mycket motivation för att få henne att samarbeta. Men hon är en genomsnäll liten hund och en riktig bästa vän. Så där, nu tror jag att våra domare är klara och redo för Ester och Alice. Amen.
så mycket, Ester och Alice. Och här kommer Annette. Och se. Hon samlar ihop lite rekvisita. Det får man ju ha i den här sporten. Och vi har en ny ledare. 26,20 poäng. Moa och